Vilket tal är A här då? Och för att kunna bestämma det så måste vi titta på vilken typ av differenskvot är det här? Och det här ser ut som differenskvot framåt, tycker jag. Det är den som verkar rimlig. Och varför gör jag det? Jo, här ser jag tre gånger någonting här upphöjt till 2 och så sen har jag tre gånger någonting här upphöjt till två och sen har jag delat med det här talet. Och om jag ser skillnaden mellan de här två talen så är det 0,01 och då stämmer ju det här väldigt bra med differenskvot framåt som ser ut så här då att derivatan för något värde A är ungefär detsamma som och så sen så tittar vi f av a plus h minus f av a delat med h. Så den här skillnaden mellan de här två när det gäller de här som jag har ringat in är ju lika stor som nämnaren. Alltså är det differenskvot framåt. Så det här A1 då, vad är det? Jo, det får vi genom att titta på den här femman. Så svaret A är lika med fem.